så i ingången här, men det var väldigt, väldigt lite fart. Det var lite mer bestämd, man skulle kunna använda seglet lite mer till att få ner båten. Det är väldigt mycket riktning ner på kurs. Lite lav när tilltryckningen. Jag tycker nästan bägge två vart den är väldigt mjuk. Där kan man liksom hjälpa till att trycka lite med... Nu har jag nog fan slagit alltså. Där har du nog slagit faktiskt, om jag ska vara helt ärlig med dig.